Det är torsdag och vi hälsar er varmt välkomna till Quizaleta. Vi trummar vidare här med gruppspelet. Vi närmar oss ett slutspel, men först har vi en väldigt intressant match mellan vad som skulle ha varit då Mattias Ranegi och Bobby Friberg da Cruz. Men här står du själv, Bobby. Vad är det för ja, ingen aning. Nej. Skäms som en jävla idiot. Ja. Men det är ju inte ditt fel. Nej, eller det kanske det var. Jag ringde honom jävligt sent i natt och stressade honom att han skulle komma i tid. Men han har gjort en bonke helt enkelt och inte dykt upp till matchsamling. Ja, det har han gjort. Och det är väl ganska klassiskt när vi som känner Ranegi, vi vet att det kan ske det ibland. Ja, så är det. Och så har det blivit idag. Jag har ju sett era tidigare matcher och jag får ju ändå säga att den som har varit klart starkast av er två är ju du, Bobby. Ja, och jag har ju varit jävligt tydlig med det också. Ja. Men nu blir man ju så jävla synad här när man står själv. Ja. Så det kanske märks så jävla inkapabel jag är egentligen. Ja. Och tuffast tänkbara motstånd då i form av Gusten Dahlin och Kristoffer Svanemar från Team Simor då. Som har två raka segrar och kan ta gruppsegern vid seger ikväll. Mm. Eller ikväll, idag. Och ni möter alltså bara Bobby Friberg da Cruz. Hur känns det? Alltså, jag kallade ju det här skrattmatch på förhand. Ja. När vi hade besegrat Vicky och Kviborg. Och än så länge så får vi säga att det är en skrattmatch. Alltså, inför dagens inspelning och när man var på väg hit så tänkte man, alltså de här kvalmatcherna mot Liechtenstein och San Marino och Malta, de ska ju spelas de också. Ja. Och blåbärsgängen har ju blivit bättre. Mm. Så heter det ju. Så att man får ändå ha fokus och sådär. Men när Liechtenstein eller San Marino eller Malta inte ens får ihop fullt lag. Då är det klart att det är... Jag vet inte. Det skulle förvåna mig om vi inte vinner idag. Nej, det kanske är så. Men ni måste ändå skärpa till er. Det är liksom, Bobby har levererat ändå i sina grenar. Och det ska bli väldigt intressant att följa den här matchen. Oavsett då att Mattias Ranegi saknas. Jag tycker att vi kliver ut och börjar med en uppvärmning. Innan vi drar igång med programmet så ska vi berätta att vi gör detta avsnitt i samarbete med Telia. Och vi har också en rolig nyhet att berätta. Det är nämligen så att Viaplay är tillbaka hos Telia igen, Jalkemo. Så nu kan du verkligen streama alla sporter, matcher och ligger på samma ställe. Och den här fantastiska tjänsten vi pratar om är såklart Telia Play. I appen kan du streama alla matcher live eller i efterhand om du så skulle vilja. Och förutom alla sportsändningar så kan du såklart se alla filmer, serier som finns hos Viaplay, C More och Telia. Och dessutom, du kan lägga till tjänsten HBO Max utan extra kostnad. Det är bland annat den fantastiska serien White Lotus säsong 2 streamas för tillfället. Mm, den är grym. Nu kan du som sagt samla allt innehåll från Viaplay, C More och Telia på ett ställe. Dessutom ingår alla matcher från Allsvenskan från Discovery Plus. Och priset då? Bara 699 kronor i månaden. Oslagbart. Verkligen. Vi säger tack till Telia som är med och möjliggör detta program. Uppvärmningen kan ni vid det här laget. Det är två stycken kategorier som vi ska klunsa om där vinnande lag då får välja kategori. Sen är det tre frågor med sex olika svar. Alltså sex poäng på spel. Så vi börjar väl med klunsen och det blir lätt att välja vem som ska klunsa i fotbollsspelande laget. Ja, det alltså, ändå. Jag tycker det roligaste är att ingen vet vart han är. Det är Ragge är tyvärr sjuk, eller vi vet att han är på någon bortamatch i Huddinge. Ja. Det är så här, han är MIA. Han är borta. Han är borta. Han svarar inte. Vi hoppas att han har dykt upp när det här programmet sänds helt enkelt. Vi får se. Men nu ska vi ändå sparka igång den här matchen. Och vem ska klunsa i det här laget? Nej, men jag brukar klunsa. Ja, då kör vi. Ja, standard. Ja, viktigaste. Bra start. Inte den starten vi hoppades på. Junis. Men du fick i alla fall ut saxen. Ja. Friborg fick bara ut ett finger. Ja. Då ska du få kategorierna här. Ja. Och här får ni givetvis bolla med varandra vilken kategori ni vill ha. Mm. Och då har vi helt enkelt lyckade tränargärningar eller misslyckade tränargärningar. Och så vet vi om att frågorna kan ju handla om absolut någonting helt annat. Så att... whatever, känner jag. Jag känner så här, eftersom det är svårare att minnas misslyckade tränargärningar. Och då har vi lyckade. Så tar vi lyckade. Mm. Ja, och då får ni börja också. Härligt. Så funkar det. Härligt. Och jag kommer att läsa frågorna. Ska vi skriva på den här eller? Nej, får helt enkelt säga svaren efter 90 sekunder. För när jag har läst klart frågorna så kommer ni få 90 sekunder. Och bolla då med varandra, gärna högt, så att tittarna får ta del av era tankar. Ja. Är ni beredda? Yes. Mm. Då kör vi. Tre tränare har vunnit Europacupen, Champions League, tre gånger. Nämn två av dem.
Förbundskapten Janne Andersson förde IFK Norrköping till ett överraskande SM-guld 2015 och succén har sedan fortsatt i det svenska landslaget. Vilket lag tränade Janne innan han gick till IFK Norrköping och vilken svensk landslagsspelare har gjort flest tävlingsmål under Andersson som förbundskapten? Claudio Ranieri chockade fotbollsvärlden när han vann Premier League med Leicester säsongen 15-16. Vilket landslag har Ranieri varit förbundskapten för och vilket klubblag gick Ranieri till efter sessionen i Leicester? 90 sekunder börjar nu. Här gick han väl till Nantes, va? Ja. Eller var det Nis? Nej, det var det inte. Janne tränade ÖIS innan han gick till Peking. Och vem har gjort flest mål då under Janne? Flest mål under Janne, det kan vara... Claesson? Det kan vara Claesson, det kan vara Forsberg. Mm. Det kan vara Granen. Jag har gjort ett par straffar alltså. Mm. Men... Chilla på den då. Mm. Vad var första? Tre tränare har vunnit Europacup och Champions League 3 gånger. Nämn 2 av dem. Mourinho har vunnit med Inter och med Porto bara. Mm. Oj, nu börjar det bli bråttom här ju. Ja. Carlo. Carlo Ancelotti. Vi har på ljudet här också. 40 sekunder kvar. Oj. Ja, men vad fan, det här är ju för dåligt. Ja. Och landslag på Ranieri. Vart fan har han varit? Nej, jag vet inte faktiskt. Han var det typ Grekland eller så? Nej, det har han inte varit. Det är något sjukt. Flest tränare, vi måste ha en tränare. Ja, tänk på den du. Ja, då har vi bara... Jag tänker bara italienare. Varför gör jag sekunder det? Kvar. Varför gör jag det? Sen kommer ni få säga svaret. Ja, men skriv Foppen. Jag tror Claesson, men vi skriver Foppen. Han har varit skadad ja. Länge. Ja, då har vi 5 sekunder kvar. Skriv... Och där är tiden slut. Ni kommer få redovisa det muntligt. Ja. Ni tog ju ganska lätt på uppgiften innan här och det kändes som att det inte riktigt var skärpta. Nej, jag är Gustens kaffespy av färskt i minnet. Jag är lite skärrad. Ja. Ja, jag har sett er bättre om man säger så. Men nu ska svaret komma. Ni absolut, kanske kommer på dem. Absolut inte fokusera. Det blir lite så här. Man har sett basketmatcher där det är liksom... Vadå, ska inte Chicago Bulls liksom bara gå ut och slakta så ligger man under med 8, 10, 12? Mm. Det brukar ordna upp sig till slut. Nu ska vi se vad vi har för svar. På första frågan då. 3 tränare har vunnit Europacupen, Champions League 3 gånger. Nämn 2 av dem. Ja, vi får bara fram en och där är vi inte ens säkra. Ancelotti har vi där. Ja. Mm. Sen har vi då går vi vidare så ska ni få svaren sen. Förbundskapten Jan Andersson förde IFK Norrköping till ett överraskande SM-guld. Och då vill du alltså veta vilket lag han tränade innan IFK Norrköping och vem som har gjort mest landslagsmål. Örgryte och Foppa. Mm. Och sen på sista frågan då, Claudio Ranieri, vilket landslag har han varit förbundskapten i och vilken klubb gick han till efter Leicester? Landslag har vi inget på, men Nantes har vi på efter Leicester. Yes. Bra. Då får jag det till, eller vi ska gå igenom frågorna och svaren. Och Carlo Ancelotti är ju helt riktigt. Mm, 2 med Milan och Real 14. 2003, 2007 och 2014. Mm. Sen har vi Bob Paisley. 77, 78, 81. Och den är ju svår. Det var före det är väl logiskt när man tänker varför det står Europacupen utskrivet. Liksom. Så är det. Men, sen är jag besviken på er. För vi har ju faktiskt Zinedine Zidane också. Just det. Som har 3 raka titlar med Real Madrid. 16, 17, 18. Där är vi inte men en pinne med Ancelotti. Ja. Vi tar oss vidare då till förbundskapten Janne Andersson. Som mycket riktigt var i Örgryte bara en säsong. Märkligt. Mellan Halmstad och ÖIS. Eller mellan Halmstad och Norrköping. Mm. Kort session i Superettan för ÖIS. Där får ni en poäng. Sen har ni svarat Emil Forsberg. Det är fel. Faktum är att, och det kanske är svårt att tro med tanke på den långa måltorkan han hade, men det är Marcus Berg. Okej. På 11 kassar. Så att han har gjort sina mål. 11? Ja, det är... Alltså, aldrig. Ja. Aldrig! Det är så. Jo, fast... Det har vi kollat upp noga. Mm. Jo då. Ni påstår där. Alltså att Marcus Berg... Det kanske var i matcherna mot San Marino och Liechtenstein. Alltså, det var mot Luxemburg. 8 mål under VM-kvalet bland annat. Mm. Så är det. Det är korrekt svar. Men du får gå igenom målen på YouTube sen. Så får du se de här 8 VM-kvalmålen. Vi går vidare till tredje frågan då. Claudio Ranieri. Vilken klubb gick han till? Nantes. Mycket rätt. Mycket riktigt. Men sen då? En kort vända i Grekland också.
Ah, jag säger också Grekland. Ja, det skriver inte Grekland. Klocka, nej, man får ju chansen. Men alltså, Marcus Berg gick mållös i 16-17 landskamper i rad. När ska han då ha gjort... I VM-kvalet. Vi får i alla fall till 3 poäng. Ändå en okej start. Vi har sett sämre starter på uppvärmningen. Ja, 3 poäng är okej. Det kommer nu, kanske. Vi ska gå till lite mindre lyckade träningar. Jag antar att du har haft några sådana under karriären. Tränare eller träningen? Ja, mindre lyckade tränare. Ja, det har man haft. Ja. Faxe Jensen. Jag outar honom direkt. Ja, det gör det direkt. Vad var det som var mindre bra med honom? Så usel bara. Ja. Usel taktiskt. Ja. Spritberoende. Nej, då, vilket kanske inte är fel i och för sig. Nej, men... det behöver inte vara fel. Låter inte jättebra. Vi får se om det kommer någon fråga då på Faxe här. Men vad var Faxe Jensen beroende av? Ja, exakt. Som vanligt då, 3 frågor, 6 svar. Jag läser upp dem, sen får du 90 sekunder. Vi uppskattar ju om du tänker högt här. Ja, det får jag göra. För tittarnas skull då. Då läser jag frågan om du är redo. Mm. Svennis lyckades aldrig vinna ett mästerskap med England mellan 2001-2006. Hur många förbundskaptener har England haft efter Svennis? Och vem tog över Manchester City, och vem tog över som Manchester Citys tränare efter att svensken fick sparken 2008? Magnus Persson avgick i höstas som huvudtränare i Kalmar FF. 9 år tidigare fick han sparken av danska Aalborg. 2 andra svenska tränare har tränat den danska klubben. Vilka då? Och en annan före detta divstränare, André Jeglitsch, lyckades med nöd och näppe hålla kvar Djurgården i Allsvenskan 2009. Vem delade han tränaransvaret med från början i Djurgården? Och vart gick Jeglitsch efter sessionen i klubben? 90 sekunder från och med nu. Den sista kan vi bara glömma. Svennis, hur många tränare kan de ha haft? Sista tror jag kan ändå. Ja du, vad fan är det där? Vem tog över efter? Ja, fan, det står helt stilla. Persson är ju min gubbe, det är min gamla tränare. Och i Danmark har det som sagt varit. Ja. Vad har vi haft för svenskar som har tränat? Hamren har ju varit där. Sen... ingen aning. Där står det helt stilla. Ja, vad fan. Vi får väl bara gissa hur många förbundskaptener först. Vi bara drar något lite lätt. Du har ju 50 sekunder på dig. Du kan ju skriva ner de svaren du har kommit fram till. Jag ska inte trycka på nu. Den behöver du inte trycka på nu, men det är bra att den funkar. Du skriver 3-4 här än så länge. Så får bolla mellan det där. Jajamän. Har du koll på vem som fick jobbet i City efter Svennis? Det har ju varit några gubbar där också, ja, så är det ju. Efter Svennis. Nej. 20 sekunder kvar. Står helt stilla där. Hamren vet ju. Ingen aning med sista frågan där. Vem kan han ha tränat klubben med då? Nu har vi 5 sekunder kvar där. Står still? Ja, det gör det. Hade du behövt Ranege här? Nej, han hade inte heller. Och det är ju helt sant. Ja, då tycker jag att vi kollar med första frågan här då. Svennis lyckades aldrig vinna ett mästerskap med England. Hur många förbundskaptener tror du har varit efter Svennis? 3 eller 4. Jag säger 3. Yes, och vem tog över City? Ja, du. Vad fan var det? Pellegrini? Mm. Sen då Magnus Persson som avgick i Kalmar. Han har varit i Aalborg. Vilka 2 andra svenska tränare har Aalborg haft? Hamren har varit där. Mm. Den andra har jag ingen aning om. Och nej, det sista det är det kan stilla. Nej. Får man testa sig själv? Komma igång lite? Ja, vi kan väl gå igenom första frågan då i alla fall. Där svarade du 3 stycken tränare efter Svennis. 3 är tyvärr fel. 5 stycken har tränat England efter Svennis. Och det är alltså McLaren, Capello, Allardyce, Hodgson och Southgate. Och vem som tog över City då? Har ni koll på det? Mark Hughes. Snyggt. Stämmer. Erik Hamrén har tränat Aalborg. Mm. Den andra svensken. Hans Backe. Snyggt. Och sen då? Djurgårds... 1 poäng där i alla fall. Och sen då, vem som tog över efter André Jeglitsch? Eller vem som delade tränaransvaret med André Jeglitsch? Ingen aning. Nej. Är det Polly Lindholm? Nej, det var faktiskt Zoran Lukic. Aha. Som var tillbaka. Och han lämnade sen i juni. Så han var inte, det var nog inte helt lätt att samarbeta med honom kanske.
Och sen då, André Jeglitsch gick också över till ett landslag. Ja, jag vill minnas att han tog Finlands damer. Ja, helt riktigt, helt riktigt. Kanske den här ämnet hade passat dig bättre. Här blir det du. Men en pinne i alla fall. Mm. Vet inte om jag sett sämre starter, men helt okej. <okay. laughs> Bobby, jag kan trösta. Jag såg Adam Pintorp och Marcello faktiskt ta 0 poäng, ja, i uppvärmningen för kanske några avsnitt. Kanske är så. Ja, men småklurigt var det ändå, tycker jag. Det vill jag säga. Men uppvärmningen är klar. Nu kliver vi ut i match och ska spela Mr. X. ...3-1 efter uppvärmningen och det är dags för favoriten Mr. X. Kommer att läsa 5 ledtrådar med fallande poängordning 10-8-6-4-2. När ni tror er kunna trycker ni på knappen, skriver ner svaret, vänder på whiteboard och så läser jag nästa ledtråd av för den som är kvar. Jag antar att ni per default trycker på 10 som vanligt. Alltså, får man feeling. Ja, vet man så vet man. Mm. Det har vi inte gjort hittills. Så nej. Att, får se om ni grejer den här gången då. Nu söker vi en klubb. Och om ni är beredda så tänkte jag börja med 10 poängen. Kör. Då kör vi. Vi har tagit oss till en klubb som titulerat sig som ligamästare 3 gånger. Den senaste kom välförtjänt efter hela 81 års väntan. På senare år har dock klubben vid flera tillfällen bränt sina chanser att ta sig tillbaka till högsta serien. I vår jakt på klubbnamnet är tröjorna ingen bra ledtråd. Är du sugen, Gustav? Nej. Nej. Men... Då tycker jag att vi går vidare till 8 poäng. Tilläggsnamnet, som för övrigt delas med flera andra klubbar, för tankarna till en biltillverkare. Medan klubbens legendariska anfallsduo påminner om en transport på en högre altitud. Jag tittar inte ens på tryckknappen. Nej. Hur går tankarna, Bobby? Är det nära? Nej, det är det inte. Då tycker jag också att vi kan kliva vidare då till 6 poäng. SAS, Dans på rosor, var den starkaste bidragande faktorn till att klubben tog ligatiteln. Den ena skulle sedan fortsätta spotta in mål för en annan klubb, dock utan att vinna några klubbtitlar, medan den andra floppade rejält i en av landets största klubbar. SAS eller SAS? Ja, exakt. Uttryckare. Och den kommer jag ihåg. Vilka fan var SAS? Mm. Här hade den eget tryckt. Ja, det hade jag gjort. Som spelar i lägre division nu. Mm. För det är i tysken. Mm. Men... Nej, jag tror vi får ta oss vidare och gå på 4 poäng då. Vänta. Nej, nu går vi vidare. 2 ja. Bronshjältar från VM 94 har representerat denna engelska klubb. Och svenskkopplingen är som helhet stark då hela 7 svenskar har spelat här. Ah. Vårt senaste bidrag är 2 tvillingar som båda har gjort över 100 matcher för klubben. Du får inte trycka här, utan vi går till nästa. Du kan ju få kolla lite närmare på den där. Och så kan vi gå till 2 poängen här också, som är 94-95 lyckades klubben vinna Premier League men spelar till vardags i The Championship. Alan Shearer är klubbens kändaste spelare genom tiderna, även fast i Newcastle han är främst förknippad med. Ja, du trycker där och så skriver du ner svaret. Jag gillade ledtrådarna. Tyckte de var bra. Luriga. Mm. Det ska de vara. Mm. Tama. Tama, säger Gusten när han bara klickar på 4 poäng. Då ska vi titta lite på vad ni har svarat. Vi börjar givetvis med det laget som klickade på 4 poäng. Jag tror att vi spräcker Mr. X-nollan här nu. Ja, det är så. Det känner jag mig ganska övertygad om. Där står det Blackburn. Och då ska vi även kolla på lite vad Bobby har skrivit. Lite otydligt här också. Men ja, jag ser att det står Blackburn. Svag penna där. På 2 poäng för Bobby Friberg Cruz. Båda alltså med... Blackburn. Och då ska vi kolla vad som var rätt svar.
Blackburn Rovers. Helt riktigt. 4 poäng till Team Seymour och 2 poäng till... Yes! Och före detta fotbollsspelarna, eller fotbollsspelaren. Och vi har 7-3 totalt. Jag tänkte att vi ska gå igenom ledtrådarna här. By all means. De är ganska så... Håller ni med mig när jag säger att Blackburn Rovers klubbemblem är ett av världens nyaste? Ja, jag håller med dig. Det är där uppe i alla fall. Otroligt fint. Därför borde ni ha tagit det på 6 poäng, tycker vi. Men vi kommer till ledtrådarna. Vi har tagit oss till en klubb som titulerar sig som ligamästare 3 gånger. Det är väl det man minns, även 94-95 då. Och på senare år har klubben vid flera tillfällen bränt, där har vi Burn, sina chanser att ta sig tillbaka till högsta serien. I vår jakt på klubbnamnet är tröjorna ingen bra ledtråd. De spelar ju inte i svart. Nej. Tilläggsnamnet då, som för övrigt delas med flera klubbar, Rovers, yes, för tankarna till en biltillverkare. Här var jag i Tyskland. Ingen kör en Range Rover, va? Som att vi inte har råd med det. Nej, men jag undrar om du gjorde det. Nej. För det nej, vet nej. Jag att du har. Ja, men det var liksom, det var Karla vägen Hoffman som sken igen. Jag kör definitivt ingen sån. Ingen som kör Rover, va? Medan klubbens legendariska anfallsduo påminner om en transport på en högre altitud. Mm. Och det kommer vi till i nästa ledtråd då, som är SAS. Mm. Ja, men det var ju här det blev lite lurigt, tycker jag. För att alltså, anfallsduo är ju 2. Och sen så har ju det snarare varit bokstavskombinationer av 3 anfallare på senare år. Mm. Med SAS då, så jag sa det till svaren, att jag känner igen det där. Och sen insåg jag att A är ju för and. Mm. Det är ju Sutton and Shearer. Stämmer. Dans på rosor. SAS dans på rosor var den starkaste bidragande faktorn till att klubben tog ligatiteln. Vi ska främst säga att det var Shearer som spottade in mål. Men Sutton gjorde några kassar han med. Och sen så gick då Shearer till Newcastle. Och Sutton gick faktiskt till Chelsea. Och var riktigt, riktigt svag. Tycker faktiskt att det är lite orättvist mot Chris Sutton här. Alltså, från Chelsea går han ju sen till Celtic och firar enorma framgångar. Ja, men så är det ju. Men han floppade ju rejält till Chelsea. Ja, det gjorde han. Det gjorde han. Sen har vi 2 bronshjältar från 94. Mm. Har ni koll på de 2? Det är väl Bjärred och Martin Dahlin. Stämmer bra det. Och 7 svenskar har spelat där. Kan du någon ytterligare svensk som har spelat i Blackburn? Nej. Nej. Dubbel Anders, va? Dubbel Anders. Mm. Vi har Nils-Erik Johansson. Stämmer bra det. Vi har Totalt 7. Bröderna Olsson. Mycket riktigt, som vi kommer till där. Som har spelat över 100 matcher för klubben. Och sen då, när Bob, där tryckte 9 och fick 4 poäng. Och så 2 poängen då. 94-95. Fantastisk säsong som Blackburn då lyckades vinna Premier League. Och idag i Championship, Alan Shearer är ju klubbens kändaste spelare genom tiderna. Det är inte Morten Gabs Pedersen eller någon annan, utan det är givetvis Shearer som är störst. Och ja, summa summarum då, slutar vi i Blackburn Rovers. 4-2. Bra jobbat. Tack. Mm. Då ska vi gå vidare till kombinationsspel. Dags för kombinationsspel och det står alltså 7-3 till Team Seymour. Ett litet miniryck när vi ger oss in på kombinationsspel. Bobby har fått lämna studion. Och har ni spelat kombinationsspel tidigare? Mm. Spelade förra avsnittet. Det var, alltså, det är alltid svårt när det är så tajt med år. För man kan vara rätt ute, men missar man på 1 år så vet man att man minst har 1 fel till. Så det är små marginaler. Idag är en liten annan variant på det hela. Mm. Ni kommer att få 18 alternativ på skärmen. Och ni ska plocka ut de 9 korrekta alternativen. Okej. Okay. Mm-hmm. Spännande. Och ni får totalt 2 minuter på er när vi har alternativen på skärmen. Och det ska stå här då? Det ska stå här. Så ni ska visa upp det. Okay. Och det räcker med efternamn. Och då vill jag veta vilka svenskar som har spelat i den holländska ligan. Oj. Oh. 2 minuter från och med nu. Okay. Ingelsten har spelat där. Charbel Thoman har spelat där. Lasse Nilsson har spelat där. Emil Bergström. David Elm. Ta det lugnt här nu. Glenn Hussein har spelat i PSV. Hur många var där? 4. Ja. David Elm. Nej. Nej, det är Viktor. Det är exakt. Och Rasmus. Stenman står det bakom resultatet där, va? För det är väldigt viktigt för oss att veta. Det gör det. Stenman. Han spelade i Groningen. Alexander Östlund. Tveksamt, va? Mattias Jonsson, Valmir Berisha.
Ingelsten har du skrivit. Ja, det ja. Bra. Toma, Eddie, David, Pringle, Mattias Svensson, Prytz, Lasse Nilsson, Magnus Ölme Johansson. Koncha har väl aldrig varit i Nederländerna? Eller Holland? Det tror jag inte. Mattias Svensson. Mattias Svensson, han gick till England. Därifrån då? Fem. Emil Bergström. Emil Bergström. Ja, Emil Bergström, sorry. Mm. Sex. Det är bra med tid kvar alltså. Pringle skulle väl fan kunna varit där va? Han är en del som man... Eddie Gustafsson, har inte han varit någon så här... Ado Den Haag? Ja, det kan mycket väl ha varit det. Sen var han ju i liksom Österrike och... kvar där. Kaca Niklic, han gick till Fulham. Sen var han i något. Sekunder kvar. Han har inte varit i Holland. Nej. Martin Dahlin, han gick till Tyskland, England. Ja. Han var aldrig i Holland. Salle då? Vi skriver Salle. Vi gör det va? Vi skriver Salle. Och så skriver vi... vi skriver Pringle. Eller? Valmir Berisha. Då har vi 7 sekunder kvar och det ska ner 9 namn. Och det har ni där va? Ja. Där är tiden ute och ni har fått ihop 9 namn som ni gärna då får visa upp då. Vi har Patrik Ingelsten. Spelade väl i Heerenveen. Charbel Thoma spelade i Twente. Lasse Nilsson var också i Heerenveen. Glenn Hysén var i PSV. Stenman var i Groningen. Emil Bergström var ju i det luddiga... Han var ju någon pissklubb där. Han var där. Valmir Berisha en chansning. Salle en chansning. Och Pringle en chansning. Ja. Tack för det. Nu rättar de in i domarrummet då och skriver ner det givetvis. Ni ska få svaren när Bobby Friberg Dacros har svarat på sina frågor. Så vi kallar helt enkelt in Bobby till studion. Ja Bobby, då är din tur här i kombinationsspel. Grabbarna är precis klara och de leder med 7-3, så nu är det dags att växla upp. Ja, absolut. Mm. Ganska enkelt det här. Du kommer att få 18 alternativ på skärmen. Mm. Du ska skriva ner på din whiteboardtavla där de 9 korrekta alternativen. Okej. Okay. Och du får 2 minuter på dig. Du får gärna prata högt. Och det du kommer få framför dig här då, det är svenskar som har spelat i Holland. Mm. Efternamn räcker att skriva ner på din whiteboardtavla. Okej. Okay. Och då, om du är redo, så kör vi. Trumma. 2 minuter. Ja, okej. Okay. Ser ju Stenman direkt den tavlan. Där, vad fan har vi mer vi har? Inte David än, det funkar ju inte. Ingen Sten. Charbel har väl spelat det. Du ska ju ha ner 9 namn, så du får ju sen börja chansa lite på slutet om du inte... Det är det väl. Är säker. Pringle. Nej, fan. Emil. Nilsson har ju lirat där. Fan, är vi kvar och säger... Ah, en minut kvar. Kom igen, för det är lugnt. En minut kvar. Östlund där. 40 sekunder kvar. Vi har 5 namn nedskrivna. Mhm. Vad fan? Koncha. Får börja chansa lite va? Ja, så är det väl. Ja, men vi skriver ner lite skit här då. Jordan. Bergström. Ja, han har väl fallit. Ja, kanske. 2, 4, 6, 7. 2 till. 2 till. 5 sekunder kvar. Prytz. Yes. Och då blev det totalt 8 namn. Ja. Det jag vet inte fan om det här. Men det är helt okej. Okay. Du kan ju visa upp namnen här för kameran. Så får våra domare i varummet rätta. Där ser vi alltså Stenman, Ingelsten, Thoma, Nilsson. De 4 är ganska säkra på. Östlund,
Gustafsson, Bergström och Prytz. Tack för det, Bobby. Och då ska vi titta på de rätta svaren. Och få upp dem här på skärmen. Och här har vi alltså Patrik Ingensten. Berisha, ingen av Östlund, Toma, Ölme Johansson. Aha. Som hade en session i Kroningen. Okej. Okay. Sen har vi Emil Bergström, Fredrik Stenman, Glenn Hussein. Snyggt. Och Lasse Nilsson. Och det här ger oss en poängskörd 8 rätt. Ja. Oj. Från lag Simor. Men Bobbe, jag tycker du gjorde det starkt också. Ranege kanske hade kunnat addera något namn. Någon gubbe som han har spelat med. 6 rätt. Bobbe. Okay. Får man fråga vart Valmir Berisha spelar? Berisha har spelat i Cambuur, får jag höra från domarrummet. De har man ju koll på. Svagt att bränna den. Eller svårt att... Han har ju varit runt i världen sedan det där mästerskapet nere i... Roma pyntade en lång lånesession. Så är det. 6 matcher gjorde han totalt i Cambuur. Mm. Kombinationsspel är över. Vi har 8 poäng till Simor och 6 poäng Bobby. Vilket ger oss 15-9 när vi går vidare till karriären. Dags för karriären. Där är 6 poäng på spel. Sätter du alla här nu, Bobby, då har vi 15 lika inför nästa moment. Och det här är ju en klassiker har det blivit. Vi skickar upp en Wikipedia-karriär här. Ni tittar på den och när ni tror er kunna svaret, då trycker ni på knappen. Och så säger ni till mig vem det är, helt enkelt. Svarar ni fel så går frågan över till motståndaren. Och trycker man så svarar man. Man trycker inte och sen så... Nej, utan det ska gå undan. Helt riktigt. Vi kommer vara hårda. Och 2 poäng vid rätt svar. Då så, Bobby. Mm. Är du redo? Startklar. Ja, då tycker jag att vi skickar upp karriären. Robbie Keane. Helt riktigt. Augusten, vilken klubb var du? Inter. Stod du på? Inter. Mm. Stämmer. Ja, ganska många klubbar. Många bra klubbar. Jo, men en engelsman i Inter. Mm. De är lätträknade. Mm. Paul Ince och... Då har vi stannat. Och Robbie Keane. Ashley Young. Precis, Ashley Young nu också. Ja, snyggt. Nu är han ju irländare dock, men britt. Jo, men... Stämmer, jag håller med. Vi går vidare till nästa spelarkarriär. Kevin Prince Boateng. Snyggt, Svanen. Mycket bra. Imponerande. Många klubbar här. Vad var det på lätt att tilla ner? Sassuolo och Barcelona. Den övergången görs inte jätteofta. Nej. Så att det är väl där någonstans. Mm. Och nu alltså i Besiktas. Ja, och det kan jag ärligt säga att det har jag missat koll på. Ja. Det har gått förbi mig. Alltså. Ingen match där ännu, vad det verkar. De kanske har varit dåliga på att uppdatera. Då. Men 2 nya pinnar, 19-9. Vi går till den sista karriären som ser ut så här. Är det någon från dina trakter, Bobby? Det är det ju. Vem fan ska det vara då? Eller Öjsläng också? Man får ju inga minuspoäng vid chansning. Ja, säg Niklas då. Det är rätt. Ja, mycket fint. Tack. Nästan 200 matcher i ÖIS, men även i IFK Göteborg. Mm. Och man kunde se inga mål. Då kan du, eller oftast en målvakt. Ja. Kan ju röra sig om någon. Nej, sen ska alltså jag är ju ganska ung sett till Niklas karriär. Mm. Och jag hade ganska dålig pejl på Niklas pre-ÖIS. Mm. För att han har alltid, alltså han var ju en konstant. Ja. Mr. Ace. Men ja. Stötte du på last någon gång i karriären? Ja, det gjorde jag. Ja. Några gånger. Bra. Jävligt bra. Ja. Fin gubbe också. Mm. Bra, 6 poäng. Mm. Imponerande. Rent hus. Rent hus. Ja. Bobby, nu får vi rycka upp oss. Ja, men jag saknar Ragge. Ja. Nu kommer det fram. Gör vi allihopa. Har vi hört något? Nej, det har vi fan inte gjort. Nej. Hur skulle vi hoppas att vi hittar Ragge.
Dags för väggspel alltså. Funkar som så att det lag som leder börjar att säga ett lag, spelare eller vad vi nu är ute efter. Och så går frågan över till motståndarna och man får 15 sekunder på sig åt gången. Och svarar man fel eller det som motståndaren redan har fått rätt svar för, då förlorar man. Och det är totalt 3 poäng på spel. Härligt. Då har vi koll på läget, va? Yes. Och det vi är ute efter i dagens väggspel, det är engelska ligamästare. Spännande. Och då börjar vi på en gång. Du skriver upp vad som sägs hela tiden. Ja. Nej, men då börjar vi med att säga Manchester City. Det är ju rätt. Manchester United. Det är också rätt. Arsenal. Rätt. Leicester. Stämmer. Då säger vi Chelsea. Korrekt. Tottenham har vi någon? Korrekt. Jag tänker till där. Nej, men då säger vi Blackburn då. Det har vi varit inne på att det stämmer. Newcastle. Ja, det är typ. Okay. Det var rätt. Ursäkta, det var rätt. Vi säger Liverpool. Det är också rätt. Mhm. Ja, nu står jag helt stilla. Det är kört. Det är kört. Du har ju något till på dig. Hjälp mig. Ring honom. Nej, han svarar inte. Nej, det är... Får chansa. Chansa på ett engelskt lag då. Hall. Hall. Det var en bra gissning. Jag har knappt spelat i Premier League. Det är fel. Och vi har 3 nya pinnar till lag Seymour. Everton. Everton har vunnit ligan. Aston Villa. Ja, de är faktiskt... Aston Villa är 5, så att... Ja, de har inte varit så framgångsrika senaste åren. Men, nej, men de har staplat ligatitlar. Absolut, här. Absolut. Vi ska väl få de rätta svaren upp på skärmen här, så att vi ser då i ganska liten text här vilka som har vunnit. Och vi har ju United som 1. Och sen kanske vi får addera Liverpool här då. När det här programmet släppts så... Nej, men Liverpool så har ju 18 stycken för fan. Ja, jo, men vi adderar en till seger. Aha. På Liverpool. De vinner väl ligan här. De har säkert vunnit när vi släpper det här programmet. Ja. Säger du, Bobby? Ja, dåligt. Dåligt. Mm. Ja, nu börjar det bli jobbigt. Vi har en ledning. Jag ska upp över 10 i alla fall. 24-9. Ja, det... En gubbe ska du sätta i egen cell. Men vi har ett moment dessförinnan. Fan, otroligt alltså att Hads har fler ligatitlar än Tottenham. Ja. Vi ser hur länge Tottenham står på den där siffran. De är väl närmare en ligaseger än Hads i alla fall. Men vi ser vidare till ett nytt moment som heter distansskott. Då är det dags för ett nytt moment som heter distansskott. Hade du något sådant, Bobby? Nej, jag hade en usel bussa tyvärr. Ja. Eller tyvärr, det var bara så. Ja, det var bara så. Ja, får se om du är bättre här då, helt enkelt. Ja, det får vi hoppas. Det återstår att se. För du kommer nämligen få tävla mot en i Simor-laget. De får skicka fram en deltagare. Distansskott funkar som så att vi kommer totalt ställa 5 frågor, en i taget. Och den som svarar rätt, det kommer vara ganska luriga frågor. Så den som har rätt siffra, den exakt rätt, får 2 poäng. Och har man inte rätt, då kommer vi se vem som är närmast. Och då får man 1 poäng. Spännande. Spännande. Nej, och ni vet ju också hur det funkar här, att den som kör nu får ju inte vara med i gegenpressen. Så det här är näst sista? Det här är näst sista momentet. Ni har en ledning på 24-9. Nej, men det är väl ganska naturligt att jag fortsätter på gegenpressen. Och jag tar förbereder mig för semifinalspelet. Verkligen, verkligen. Spännande. Men jag kan stå kvar och vara tyst. Ja, lite så. Vill inte se att ni fibblar med luren eller viskar någonting. Då funkar det som så att jag kommer läsa alla 5 frågor. Och mycket bra där, Svanemar. Du har spaltat upp 1, 2, 3, 4, 5. Och ni skriver ner de här under 90 sekunder. Mm. Och sen stämmer vi av då vem som... Får se om ni prickar rätt på någon. Då blir jag väldigt imponerad. Annars så ser vi vem som är närmast, helt enkelt. Så här kommer då de 5 frågorna. Hur många SM-guld har Djurgården, AIK, Hammarby, IFK Göteborg, Örgryte, Gais och Malmö FF tillsammans? Hur många Premier League-titlar vann Alex Ferguson med Manchester United? Hur många europeiska klubbar har Nicolas Anelka spelat för? Hur många ligamål gjorde Cristiano Ronaldo för Real Madrid? Och hur många herrspelare har gjort över 100 landskamper för det svenska herrlandslaget? Och vi börjar med 90 sekunder där.
Kan man få upp alla frågor? Men du kan få dem av mig. SM-gulden. Hur många ligatitlar tog Sir Alex med United? Det har vi på tvåan. Vi har, på trean har vi Anelka. Hur många europeiska klubbar han har spelat för till antalet? Är det trean? Det är trean. Och sen på fyran då, hur många ligamål gjorde Cristiano Ronaldo för Real Madrid? Och sen hur många herrspelare som har gjort över 100 landskamper för det svenska landslaget? Där kan vi skaka fram en adekvat gissning. Men här, vänta. Ska vi ner med några svar här, va, Bobby? Ja. Säg till om du behöver någon fråga på... Nej, det är fan, det är lugnt. Här slänger vi upp någonting löjligt bara. Kan du räkna upp klubbarna som SM-gulden gällde? Djurgården, AIK, Hammarby, Göteborg, Örgryte, Gais och MFF. Giganterna får man väl ändå säga... Ja, Norrköpingssupportrarna kanske blir sura. Får de bli det? Vi har bara 10 sekunder kvar. Var är Anelka på tre, eller? Trean är Anelka, ja. Europeiska klubbar. Skriv något på det. Och där får vi då helt enkelt gå vidare. Den tänkte jag minst på. Då tycker jag att vi kan väl vända upp dem där. Så går vi igenom fråga för fråga helt enkelt. Så ni får hålla uppe dem ett tag här. Första frågan då. Vänder du på den svaren? Hur många SM-guld har Djurgården, AIK, Hammarby, IFK Göteborg, Örgryte, Gais och Malmö FF tillsammans? Du har svarat 54 och Svanemar 68. Ingen får korrekt svar, men Svanemar får en poäng. För det är 79 SM-guld. Oh, ja. Bra. Sen då, så ska vi kika på hur många Premier League-titlar som Sir Alex Ferguson vann med Manchester United. Där har du skrivit 17. Och du har skrivit 8. Jag tror 13 är det. Och det är 13 som är rätt. Det är så många alltså. Ja, oh. Men det blir alltså en poäng till Bobby. Den tar jag. Där fick jag tänka till lite. Svår matte. Så där har vi 1-1 i distansskyttet. Och vi går till tredje frågan då, som är hur många europeiska klubbar som Anelka har spelat för. 15 på Svanemar, 14 på Bobby och det är 10 klubbar. Aj, aj, aj. Helt så Bobby. Få. Ja, men har ni inget större CV än så alltså? Ja, men det känns som att han har gjort extremt många klubbar. Ja, han har varit runt en del. Det är också bra klubbar. Vi är inne på Robbie Keane tidigare, Anelka har spelat i många fina klubbar. Börja tidigt också och sluta se. Mm. Nära ändå. Två nära, du var nära på två här. Eller nära, men nära Bobby då får vi säga. Den här borde jag ta, för Bobby har noll där på. Noll där. Hur många ligamål gjorde då Cristiano Ronaldo för Real Madrid? Noll mål gjorde han ju inte. Nej. Gjorde ganska många. 323 mål, det är ju faktiskt en riktigt bra gissning. 311 kassar. Ja, ah, okej. Okay. Det hade fan varit snålt med två pinnar om han hade nailat den. Ja, det hade gett det 10. Visst att det var strax över 300 ligamål. Så att den... Bra gissning. Bra gissning, Svanemar, helt klart. Och vi har 2-2 inför den avgörande frågan i distansskyttet. Det är fint att vi får vinna ett moment här, tänker jag. Hur många herrspelare har gjort över 100 landskamper för det svenska landslaget? Där har vi 3. Och där har vi 12. 12 måste vara närmare än 3. Och ja, det är det faktiskt. Det är ju en jättebra gissning. 11. Ja, det var ett snyggt att få pricka en. Mm, men mycket går under kategorin bra gissning. Och vi har 3-2 då. I det här momentet. Och då har vi totalställning 27-11. Vilket gör att det inte är kört. Det krävs en Wilbacher-chock. Ja, och det krävs en 100% insats. Luska har varit ganska självsäker här idag. Det kanske slår slint. Eller inte. Jag har ju umgått mycket med Wilbacher i studion de senaste dagarna. Så vi får väl hoppas på något sånt för spänningens skull. 27-11 då, när vi tar oss an Gegenpress. Då är det dags för vårt sista moment. Matchen lever. Kanske inte den mest spännande matchen inför spurten. Nej, det är svårt. Även om Ranegi kanske är det sämre kortet av oss då, så det är svårt att inte ha någon att bolla med. Det köper jag helt. Det köper jag helt. Vi hoppas att han dyker upp under dagen här. Ja, det... Så får du bolla frågorna i efterhand. Ja, precis. Gegenpress har ju koll på det här laget. Vi kommer att få upp förhoppningsvis då 20 spelare på skärmen. Du, vid rätt svar får du en poäng. Du får gissa, inga minuspoäng. Och känner du att du inte alls kan någonting, så säger du pass helt enkelt. Yes.
45 sekunder plus Fergie time då. Ytterligare 5 sekunder. Så 50 sekunder har vi att jobba med. Du ser redo ut. Ja, jag är redo. Ja, bra. Då spelar vi gegenpress. Taivo. Pass. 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 René. Det var lite slarvigt. Pass. Milik. Pass. Diskret. Ever. Banega. Östberg. Oj, pass. Slarvigt. Ja, men det var svårt tycker jag. Jag tror att vi nådde målet. Över 5 poäng pratar vi. Vi får se. Vi ska inte summera ännu, utan vi ska kalla in vårt motståndarlag. Och nu är det dags för Gusten Dahlin att spela gegenpress. Ja, du Gusten Dahlin. Sanslös show här nyligen från Bobby Friberg & Kroos. Vilket innebär att du måste upp i nivå för att ta hem segern till ditt kära team Simor. Hur känns det? Nej, men jag räknade inte med någonting annat än att Bobby skulle göra match av det här. Så att, vi ska försöka plocka så många som möjligt. Mm. 45 sekunder plus Fergie time då. Vilket ger dig 50 sekunder att svara rätt. Ja. Kan du inte så säger du pass eller gissar. Yes. Då kör vi gegenpress. Pass. Iwobi. Det där är Romagnoli. Det där är Thomas Hessler. Det där är Pamela Anderssons före detta pojkvän Adil Rami. Är det Magnus Arvidsson? Det där är René Makondele. Kalle Svensson. Milik. Åh, pass. Åh, det var ju Luka Jovic. Mix Diskrud. Ever Banega. Det där är Frida Nordlund. Nordström. Pass. Shit, vilken jävla klassiker det där var då. Ja, du får fortsätta fundera på den där. Snart ska du få rätt svar. Ni nådde faktiskt rätt, alltså lika många gubbar på skärmen, så kan man säga. Sen får vi se vem som hade mest poäng. De sitter och räknar i domarrummet. Otroligt spännande är det. Och vi ska gå igenom... Frida Östberg heter hon. Vi ska gå igenom gubbarna just här då. Och gummorna. Just det. Luka Jovic. Vi börjar väl med första då. Som Bobby mycket snyggt satte. Taivo. Mm. Vi har Iwobi. Romagnoli. Slarvigt. Thomas Hessler. Pamela Anderssons gubbe heter ju Rami. Före detta. Han, båda ny kanske. Här har vi ju Torbjörn Arvidsson. Jag visste att jag skulle chansa. Ja, direkt med Arvidsson. Sen har vi René Makondele. Jag började nästan sjunga den där fina ramsan de sjöng på i Djurgården. Sen har vi... Kalle Svensson, den är jag imponerad av. Hur du drar fram den? När jag såg de här namnen, då trodde jag att Göteborgs Kalle skulle dyka upp. Och senare Rangers Kalle, men det här var en gammal gubbe. Ja. Mm. Rio-Kalle. Rio-Kalle, många. Ja, absolut. Känner igen. Vi har Milik, den hade nog Svanemar löst också. Sen hade vi Luka Jovic, som du tog lite för sent. Mix, Diskerud. Go Västkusten säger vi på den. Och vi har Ever Banega. Mycket riktigt Frida Östberg, rivjärnet. Thomas Delaney. Anonym. Ja, det är han. Alla Dortmund-spelare är likadana. Ja, jag bränner alltid Dortmund-gubbarna. De är svåra. Och sen har vi ju den gamla skyttekungen, ska jag inte säga, men han gjorde några mål i alla fall. Darren Bent. Ja. Han står och liksom drar ihop facet för mycket. Ja. Jag tyckte Iwobi var lite... Det tog lite tid. Du passade på den. Du satte den ganska snabbt. Men vi har givetvis ett resultat. Och i egen press så blev det 9 poäng till Gusten. Och 6 poäng till Bobby.
Vilket då ger oss en slutställning på 36-17 i matchen mellan Simor och fotbollsspelaren. Ja, du spelar ju fortfarande. Ja, det gör jag. Mm. Och nu är du med 3-5-2 också, vilket vi är jäkligt glada för. Jag tycker att du stod upp bra. Ja, fan, vi har aldrig tagit så mycket poäng. Nej, det är ditt rekord. Vad hade du landat på med Ragge? Under 15, va? Ja, vi hade nog... Ja, något sånt där. Ska du säga 14, det var vi maxade. Ja, men 17 är helt okej. Okay. Och gruppsegraren. Klara för semifinal. Mm. Grattis, Kristoffer Svanemar och Gusten Dahlin. Tre raka segrar, och ni har imponerat. Stundtals i alla fall. Ja. Vi har växeldragit ganska bra. Förra matchen var Gusten riktigt stark. I första så var vi rätt jämna. Mm. Framförallt så känner vi väl båda att vi som lag inte har visat allt vad motorn håller för. Nej. Ni kan mer. Och i en semifinal då, vilka hoppas ni på att få möta där? Ta dem direkt, Leo. Mm. Jag är ruskigt sugen på att trycka till Leo och Pöller. Ja, vi får se om det blir semin då, eller en möjlig final. Men är det helt alltså... ute nu, eller? Vadå vi? Ja, vi får återkomma i den frågan helt enkelt. Ni har ju faktiskt en match kvar. Ja, det har vi. Det har ni. Då får jag tacka för en, kanske inte spännande match, men en underhållande match. Ja, det var kul att vara här. Ja, starkt kämpat, Bobby. Vi ses framöver. Jag vet inte om jag kommer vara programledare, men jag kommer definitivt titta när ni får spela semifinal. Då får vi se vilka ni möter. Får man en fråga om formatet? Ja. Alltså, ettan från den andra gruppen kan vi inte möta? Nej, okay. De är ju i den andra semifinalen. Mm. Får vi se vilka det blir. Stort tack för att ni tittade, och så ses vi nästa torsdag igen.